Sen i den sista frågan så är det att motivera valet av pluspol och minuspol i Och Här hade jag minuspolen och här hade jag pluspolen. Och Varför har jag just valt minuspolen till sinksidan och pluspolen till silversidan? Ja, då är det så här att om man tittar på de här normalpotentialerna så har silver det större värdet, alltså det är mer positivt än vad zink är. Och då är det så att det, det redoxpar som har den största eh, normalpotentialen är det redoxpar som är det ädlaste av de här två. Och det är alltså den som helst vill vara i metallisk form och ta upp elektroner. Så den vill alltså vara pluspol. Och den som har det minsta värdet då, den är minuspol. Så att anledningen till att jag valde som jag gjorde, det är den anledningen.